Hej på er och välkomna här tillbaka till min kanal på YouTube. Det har hänt en konstig grej på Minecraft. Det har kommit en uppdatering som heter så här: Snapshot 1.rv pre-release 1. Och det kan man få genom att man klickar här nere på Edit Profile eller New Profile kan man ta också då. Så klickar man i den här, Enable Experimental Development, och så väljer man då snapshoten som ligger längst upp där. Och så är det bara att ta Save Profile och starta upp skiten. Så det ska jag göra nu. Jag ska starta en värld, så ska du få se vilka coola grejer de har lagt in. Jag tror det måste vara ett aprilskämt. Därför har jag döpt den till 1 april. Vi kör! Då är vi inne i spelet igen! Och ja, vad är det som är nytt? Vi ska titta här. Jag är inne i Creative Mode. Det finns, ska vi se, det är... Jag har inte förberett så mycket, men det finns glasögon. Den här uppdateringen heter alltså The Trendy Update. Och det är väl en liten parodi på vårt liv som vi har idag, antar jag, med alla diverse prylar som vi måste ha och så, som alltid måste vara med. Och jag tror att om vi spånar fram grejer, så tror jag att de ska ha grejer på sig också. För det står här: Monsters will now be equipped with the latest gear on the market. What market? The monster market. Så vi ska se. Vi får ta och gör ett litet rum. Vi gör så här först. Jag ska prova monster, för det här har jag inte sett själv. Jag har provat de här grejerna, men jag har inte provat att spåna fram monster. Så det ska bli intressant att se. Jag ska göra ett rum här bara med lite tak. Så man kan titta in till monsterna. Så här gör vi. Så. Det här blir jättebra. Kommer de ha så fint här? Vad håller jag på med? Jag är nervös. Det var inte det lättaste. Så där. Och där. Och sen på andra sidan här också. Ska vi se om vi kan få... Vi måste nog ta fram ett svärd, tror jag. Om jag ska få bort dem som inte spånar med grejer. Så plupp! Titta! Nu fick jag en glasögon. Snyggt! Den här då. Alla har glasögon. Har bebisen också det? Nej, det hade de inte. Okej, okay, men om... Ah, de har det på huvudet så de dör inte. I see, jo där. Ja, men han hade ju bara armband så han dör ju. Och vad är då den här grejerna? De har faktiskt ett syfte. Jag ska visa det töntigaste först. Det är den här, Smarter Watch. Nu ska jag sätta mig i Game Mode 0. Sen kommer det i Survival Mode. Så, den här sätter man då på sin andra hand. Då får jag den på handen. Och den här... Du har ju någonting ändå på dig. Och den säger till när jag gör saker. Nu ser jag lite piper. Men hörru, kommer du döda mig nu? Tack. Så. Nu piper det när jag liksom springer, jag hoppar, jag slår saker, när jag själv tar skada liksom. Och det är så här det kommer vara i framtiden. Vi kommer bara ha massa grejer som piper överallt. Sen har vi även då en ankle monitor, vilket jag har inte klurat ut vad den gör faktiskt. Om jag tar av den här då, gör någonting överhuvudtaget. För ankle monitor. Nej, jag vet faktiskt inte vad det är. För att på instruktionerna, då står det bara new tools that once you use them you can't remember how you could live your life without them. Så när man börjar använda dem, då vet man inte liksom hur man kan leva utan dem. Det är precis som när man får en ny telefon till exempel. Hur har jag klarat mig nu utan den senaste nya iPhonen? Den här vet jag inte heller vad den gör. USB charger. All these gadgets will need more power. So we added a USB charger block to help you out. Grejen är att jag har inte fått de här att ladda liksom. Jag vet inte hur man gör. Jag högerklickar på de här grejerna, men... Jag vet inte hur man laddar igång den. Och jag har försökt dra in redstone till den och... Nej, det funkar helt enkelt inte. Men, de här glasögonen är ascoola. För sätter jag dem på huvudet... Inte nog med att jag får det här liksom coola visiret, utan jag ser då även världen ovanifrån. Precis som Microsofts HoloLens, som de kommer släppa. Alltså deras, inte virtual reality glasögon, men det är nästan. Det är augmented reality kallas det för. När man sätter datorgrafik i verkliga livet. Så de har ju ett par glasögon där man får in hologram helt enkelt i ens rum. Eller de har inte släppt det på riktigt, men det är en prototyp de håller på med i alla fall. Så det här är coolt. Man kan se typ lite lava där under, man kan se det gångar. Nu kommer jag ju längre ner så att då får man väl se längre ner på kartan, jag vet inte. Men det är coolt. Men det är ju som sagt, det här är liksom det aprilskämt. Det måste vara det. De släppte det, idag när jag spelade in det den 31 april. Nej, vad säger jag? Mars.
Och eftersom det är 1 april imorgon så tror jag att de släppte det tidigare så att vi som gör videos ska kunna spela in det här. Jag vet inte faktiskt. För det känns som att förra året så släppte de ju kärleksuppdateringen. Och då var det ju... då kom den på 1 april. The love update, jag för mig det. Allting var så snällt mot den och så. Det här. Ja, det var den i alla fall. Jättekort uppdatering om vad det här är för någonting. Och jag vet faktiskt inte vad det är för nytt annars. Monstren har fått... vi kan prova ifall typ creepers har glasögon också. Måste de ha. Det var ett, ja. Spavn. Creeper. Jajamän! Har alla monster sånt där? Gast. Kossa. Silverfish. Spindel. Skelett. Häst. Häst kan vara coolt. Häst har de inte fixat det på. Skelett. Skelett har inte det. Jo, titta! Här är skeletten. Men kanske hästarna har det också om man spånar jättemycket hästar. Okej. De ser så snygga ut här. Sen har vi då spider. Det hade ingenting. Silverfish. Nej. Kossa. Så djuren har inte det, men monstren har det. Och gast. Så de skrika! Tack. Nej, det skulle vara coolt ifall man hade jättestora glasögon. Ja, det var nog det. Jag har inte så mycket mer att rapportera från den här uppdateringen. Det är jättekonstigt. Roligt. Kul att ni gör så här, Mojang. Det är jättetrevligt. Nu ska jag stänga av det här och rendera så vi ses imorgon. Hej då.